samma som Bakman. Idag ska vi kolla på upp i det blåa trailer. Skulle jag åka på ponnyläger. Hoppas det blir bra. Men något blev lite fel. Ni finns ingen här. Jag vet inte vad jag ska göra, pappa. Om du vill så kan jag visa ställe här borta där du kan vänta. Jag hamnar på en skrotgård istället. Med några ganska konstiga typer. Jag heter Ture. Okej, vad har du för lönekap? Barnarbetare, det är bästa arbetet. Många timmar, lite lön. Jag tänker inte vara någon barnvakt. Det här kommer gå bra. Jäklar vad roligt! Bakom skyltarna är det förbjudet område. Nej, Fessel, vi får inte vara här. Kan du hålla en hemlighet? Nej. Hon vet ju redan att vi har någon fuffens, va? Skåda Catmaker 1! Jäklar! Ska vi inte gå på rinnen? Yes! Nu kör vi! Jäklar, det kittlar i snören. What? Vad var det? Vad var det? Vad var det? Jäklar vad det kittlar i snören. Alltså, hör ni? Jäklar vad det kittlar i snören. Alltså den är bara bra. Uppe i det blå trädet. Så ja, men kära.